Hejsan. Idag tänkte jag visa er ett litet album med papper från Graphic 45 som heter By the Sea. Denna är väl den som visas mest och den är ju väldigt fin. Men alla papperna i hela kollektionen är, precis som det brukar med Graphic 45, väldigt vackra papper. Där är mycket att klippa ut och som dekorationer, även om man gör kort kan det vara trevligt. Snygga baksidor. Ja, roliga papper att jobba med. Ska vi titta lite närmare på albumet? Ska vi se storleken? Det är alltid intressant. 6,5 inch. Och det betyder att den är lite mer än 15 cm, ja, 16,5, nästan 17 cm. Och den är 4 3/4 hög, vilket i centimeter är 12 cm. Och detta betyder att såna här vanliga kort som är inch är 6 x 4 för plats på sidorna inuti. Ryggen är 2 inch ungefär och det är 5,5 cm. Vi kan fortsätta titta på ryggen när vi har den uppe. Jag har sett en sån här etikett från en dies från Tim Holtz. Och så klippte jag ut namnet By the Sea. Och så här ser framsidan ut. Jag ville att det skulle hända mycket men inte bli för rörigt. Jag kombinerade ihop lite olika band med snöre. Och sen klippte jag ut en sån här bild från en av sidorna. Men jag fick kapa av den och klistra ihop den igen här uppe. Och sen lite lager på lager, lite blommor. En liten dam som jag klippte ut. Och bakom alltihopa har jag gjort en ficka. Med strandregler. Tycker jag är så fina. Ska vi se hur det ser ut invändigt? Ska vi se, jag har ett litet foto här som vi kan titta på. Jag har gjort, limmade dit ett sånt här band som jag klippte från en av sidorna. Om man vill ha det som en ficka eller om man vill ha det som en dekoration. Så ser det så ut. Sen har jag inte så mycket andra dekorationer. Dels vill jag ju att fotorna ska synas. Och sen tycker jag det är lättare att dekorera efter att man har satt in bilder. Alla sidorna, vilka är 4 till antalet och bindningen är stärkt i däck. Alla 4 sidorna ser likadana ut. Och där är en flärp. Och här är det som man kan sätta. Så ser det ut. Och även där uppe då. Hörnen på sidorna och på själva albumet har jag rundat med Wear Memory Keepers corner champer och jag har använt en 1/4 inch. Och sen är det ju en tagg i varje som ser ut så. Och till den har jag använt min Wear Memory Keepers envelope punchboard som jag verkligen tycker om. Och jag tycker om öljetter. Jag tycker det är dekorativt. Inte på alla album, men på de flesta. Så där var den flärpen och så var det fickan där. Man kan se hur det ser ut. Jag sätter ju oftast inte mönsterpapper på mina taggar. För fotot täcker nästan allt. Och vill man sätta ett större foto så täcker det definitivt hela taggen. Och så vänder man.
Och då har jag satt en annan liten dekorativ remsa där nere som man kan ha som både dekoration och som ficka. Här medan har jag satt lite mönsterpapper. Sen var det ju de här korten också man kunde klippa ut, så det gjorde jag, och så har jag gjort en extra liten flärp, och här kan man sätta ett litet foto, och för att hålla det stängt så har jag satt en, här bakom med en liten cirkel och så en blomma på. Så ser det ut där. Och här gjorde jag likadant, men jag har inte klistrat ner någonting. Och sen sista. Och där har jag gjort likadant som på framsidan. Och så klippte jag ut några sådana här och stoppade dit också. Och så blev det på baksidan. Albumet behöver ingen stängning för det är tillräckligt mycket utrymme mellan sidorna för att det ska kunna liksom vidga sig lite. Så där var mitt album, Graphic 45 by the Sea. Och detta var vad jag hade visat er idag. Tack för mig. Hej då!